Ja. Hej, jag heter Klaus Plapp. Jag vill bara minna åka på att det är en kämpefest på Latte den 13 september. Och du ska vara där för att finna din rätta partner. Bara kom. Uansett, det är inte något checkprogram, men om du vill att det ska vara där så är det där. 13 september, husk att checka internetsidan finnmarkslaget.no. Be there.